close your eyes. Atmosfären när du sluter ögonen. När du lyfter upp dina händer. Allow the Holy Spirit to come in. Det finns några som inte känner någonting. You cannot see. Du kan inte se. And you don't feel. Just close your eyes, concentrate yourself, connect yourself to the Holy Spirit. If you never heard His voice speaking to you, you can tell Him, Father, open my inside, open my spirit to be connected to you, Lord. Is your willingness that will make Him som kommer göra att to visit you, even extra visit, till och med extra as Zacchaeus. Som Zacchaeus. He said, I want to see that Jesus. Han sa, jag vill se dig Jesus. And Jesus said, today. Och Jesus sa, idag. I want to come to your home. Så vill jag komma till dig. I want to eat with you. Jag vill äta tillsammans. Because the man came. För den mannen kom. The man came. He said, I want to see Jesus. Den mannen kom och sa, jag vill se Jesus. You can touch Jesus today. Du kan beröra Jesus idag. Just take a decision. Bara ta en beslut. I want healing in this area. Jag vill ha helande i detta område. I want divine visitation in this area. Jag vill ha gudomligt besök här på detta område. Remember the blind. Kom ihåg de blinda. He said, Son of David. Han sa, Guds Davids son. Have mercy. Var med nådig. Have mercy upon me. Var med nådig. He was a blind. He shouted to Jesus. You are here today. The only person who knows what you are going through is Jesus Christ. Den enda som känner till vad du går igenom är Jesus. And the second person is yourself. Och den andra personen är du. There are things you cannot tell your wife or your husband. Det finns saker du inte kan säga till din man eller fru. But Jesus knows everything about you. Men Jesus, han känner allting. He knows everything about me. Han känner allting om mig. Speak to him. Tala till honom. For this opportunity we have. För den här stunden som vi har. For Jesus, for yes. To say, Father, I'm nothing without you. Du säger, jag är ingenting utan dig, Herre. Just lift your holy hands. Bara lyft dina heliga händer. I don't see you, you can see me. I close my eyes, I don't see you. Jag ser inte dig, jag blundar, men jag känner min ande. Just Lord, here I am. Herre, här är jag. Remember people in the same age. Kom ihåg, människor i samma ålder som dig. Many of them, they are not alive. Många av dem lever inte idag. Some people died in accidents. Många har dött i olyckor. Some people have been killed. Andra har blivit dödade. Some people with disease. Andra med sjukdom. You and you still alive. Du och jag, vi lever. Just to glorify. Bara för att ära honom. The presence is here. Hans närvaro är här. The Spirit is here because Jesus is among us. Jesus är bland oss. And He's touching His people. Och han berör sitt folk. He's touching him. Han berör dig. He's touching. Han berör mig. Holy Spirit. Helige Ande. Thank you for your presence. Tack för din närvaro. Thank you.
and the words you speak out.